Norge har hittat på en grej som heter i Amerika 64 000 dollars frågan. Ja, men det är 20 år sedan. Ja, men det är en norsk idé. Och det är norsk idé? Ja, den hade Leif Eriksson med sig när han upptäckte Amerika. Alltså då är det norsk. Ja, och den har gått som 2 kronors spörsmål i norsk tv. Aha. Och nu tänkte jag fråga dig så här. Skulle du vilja ställa upp i 10-kronorsfrågan? Vi är lite flottare här i Sverige. Jag måste se det. Jag måste se det väldigt, väldigt mycket. Vi har det i varje program. Jag har gjort är ni säkra på att inte blir det, ni blir bankrupt? Så att ni inte kan göra programmet efteråt. Man måste ta risker här i livet. Vi har gjort det med Lill-Babs och vi har gjort det med biskop Gertner. Vem vann? Ni eller er eller Lill-Babs? Alla vinner. Det är... De vinner? Ja. 2 hela kronor. Mm. Men du har alltså chans idag att vinna 10 svenska kronor om du svarar rätt. Gör ni inte för mycket, spenderar ni inte för mycket pengar? Kan ni gå med det? Kan ni gå med det? Ska vi stå upp här? Du måste få först 4 frågor här på golvet som vi säger. Och sen om du klarar dem då får du gå in i buren. Mm. Och där kan du tjäna då 10 kronor. 75 är första kvällsfrågan. Är du beredd att höra frågan? Du är klar? Det är risken att jag inte kan svara på det. Då ska vi säga, vad heter Sveriges bästa tennisspelare? Boy. Det vet väl vem som helst. Björn Borg. Nu har du vunnit 75 år. Nu kan du ta de 75 årerna. Och så kan jag gå. Ja, men du kan också chansa att vinna 1,50. Då bjuder jag dig på lunch då. Tack. Då kommer 1,50 frågan här. Vad kostar i Sverige 1 kilo smör? Hur mycket kunde det kosta på svenska? Ja, vad kostar det? Det har du ingen aning om, va? 1,75? Nej, du har ingen aning. Och då är det rätt, för det vet ingen i regeringen heller. Du har varit 1,50. 1,50. Ja, nu kommer 3-kronorsfrågan. Jag hoppas du är kvar. Vad heter Sveriges drottning? Silvia. Ja, det visste du. Hon är känd i Italien? Klart att hon är känd i Italien efter hon gifte sig med kungen. Ja, men hon är dessutom känd därför att hon är så intelligent, duktig och begåvad. Ja, det vet vi inte i Italien inte. Ja, men det vet vi här. Och vacker. Det är hon också. Kallad kungens kurva. Nu har vi vunnit 3 kronor här. Nu kommer 5-kronorsfrågan. Ja. Nu blir det svårt. I Malmö finns det, hemma i din hemstad, utkommer det 4 tidningar. Kan du säga namnet på 2? Sydsvenska Dagbladet, Arbetet, Kvällsposten. Ja, det är rätt. Det räcker med 2. Du har vunnit 5 kronor. Nu frågar jag dig, Anita Marianne Ekberg, vill du ställa upp i 10-kronors fråga? Jo, kanske jag kan bjuda dig på 2 kronor. I så fall måste du gå in i den buren. Så ser ni den här? Ja. Nu kommer det bli lite spännande här. Och då har vi den här. Det är rätt svar, va? Och det här? Ett fel svar. Det är fel svar. Då får du... Och när den ramlar... Öppna kuvert. Där finns ett kuvert. Jag ska öppna den. Hör du mig? Du hör mig? Ja, jag kan höra dig. Bra. Ser du mig? Det kan jag också. Det var inte bra. Nu kan du öppna kuvertet, va? Och frågan lyder så här, 10-kronorsfrågan. Nämn namnet på 10 nu levande svenskar. 4 ska vara rätt. Vi har 30 sekunders betänketid från nu. Då har vi ju... Du får tänka. Ja, jag måste tänka. Ja, måste tänka.
Hur länge måste jag tänka? Tills musiken är slut. Som vi sa, vi har ju kungen och sin. Ja, men vänta. Jag följer reglerna här nu. Allt detta för du är kronor. Nu kan du börja. Jag kan tala nu. Ja. Ah. Så vi har ju kungen och... Kungen, du vet. Ja. Och drottning Silvia. Sen har vi ju dig, Hage. Ja. Sen har vi ju också vår producent, Rune Rustman. Rätt fyra. Ja, men du kan... Och sen kan vi räkna alla mina syskon. Ja. Så är vi över 10. Ja, så vad heter de då? Ja, vi har ju Lennart, Bengt, Bertil, Janake. Finna på det här. Torsten, Göran, Inga och Söder, jag själv. Ja, det är bra. Du har väldigt tre kronor. Jag vet ju att du är mycket fotograferad i världspressen. Så. Så. Oh. Ja. Ja. Så. Ja, du vet, innan du kom så var jag tvungen att läsa lite, va? Pressurklipp och sådär, vad du har sagt. Ja, du kan intervju. Läsa också. Jag kan läsa, ja. Mina solglasögon. Då läste jag så här att när du var liten flicka, 7-8 år, då trodde du... Sedan. Ja, då trodde du att man blev med barn när man blir kysst. Jo, det gjorde jag faktiskt, ja. Det kommer jag ihåg. Vill du ha ett litet barn med mig? Om du tar barnet efter och då får jag säga. Och välkommen åter till Sverige. Jag redan känner någonting har hänt.